För start till åttonde loppet V54 V3.1. Struken häst nummer 7. Klart för start. Det är 100 meter kvar till start. De är iväg i kvällens åttonde lopp. Snabbt i ledning, 2 Knifetown Action Galopp för ett Green Star. 2 Knifetown Action i täten, närmast full av 6, band i Tornline. Följer Rick 4 Once in a while, inleds som 3 Arman i trott i andra spår, där 5I Lexus Daylight. Galopperar 5I Lexus Daylight, vi har längre ner på innerspår 9 Any Given Monday. Täten 2, town action. I rygg följer 4, Once In A while. och först i andra spår 6, Bandit Hornline. 500 meter passeras på 10,4. Vi har inmännen som tredje gäst 9, 1 Given Monday. I andra spår 3, trots. Sen följer paret Light Day. I andra spår 12, Warner. Sen följer 11, Melby-Toker. Det avslutande paret 5, I Lexus Daylight och 8, LSV Phil. Två Knifetown Action i täten, går strax ut på den sista bortre långsidan. Har två längders närmast följd av 4 Once In A While. Först i andra spår 6, Bandit Line. Vi ser dem ute nu på den sista bortre långsidan. Två Knifetown Action i täten. Kommer upp till varvning ett varv som passeras på 12,2. Det är drygt ett halvvarv till mål för ledande två Knifetown Action i 3-4 längders närmast följd av i andra spåret, 6 band i Tornline som följer 4 One's in a while. Vi har via tredje spår 11 Melby Toker i rygg full i 8 LSV-fil. Drygt 300 meter till mål, 2 Knife Town Action. Så närmar sig 6 band i Tornline. Vi har med som tredje strea Armani Trott. Vi har i spåren 11 Melby Toker. Ur slutsvängen in på upploppet 2 Knife Town Action. I andra spår attackerar 6 band i Tornline. Längre ute på banan har vi 3 Armani Trott. Det är mitt på upploppet 2 Knife Town Action. 6 band i Tornline i andra spår med övertag. 6 band i Tornline. För vi får in något målsex, band i Tornline